En balle! Häng! Vad är det här? Jag köpte åt den snubben där nere! Welcome! Hallå, welcome! Det är mitt jävla hus! Ut! What are you selling? Jag säljer ingenting. Säljer du något? Ja, jag säljer faktiskt den här. Wow. Vad ska jag ha för den? Jag vill ha 20. Du kan få den här. Ja. Tack! Ja! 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 Vi ritar något. Ja, för bövelen. Vad ska du rita för något? Jag ritar en limpa. Ja, nu är det en limpa. Fan, du trög i huvudet eller? Det kan inte vara en jävla limpa, fattar du väl? Här jävlar ska göras hund alltså. Kolla här, kolla. Nu ser du här. Här är nosen. Och här är det glada leendet. Kolla bara. Kolla på den. Vilken fin hund. Ja. Här, ser du. Ser du fan vad söt den blev. Kolla så gör vi lurv här. Kolla vad lurv är den. Lurviga limphunden. Ja. Och så gör vi små knubbiga fötter här. Så. Som också är lurviga. Ja. Här, kolla vad fint. Det är helt jäkla skitfint det här. Nej men, vilken söt liten hund. Han ser lite ut som en limpa tycker jag. Lite grann. Och så är han lurvig också. Det går ju fan med mig inte. Ja, då gör vi en macka här tycker jag. Ja, en sån macka skulle jag vilja ha. Då åt han petan. Du kommer dö. Va? Oj. Jag är beredd att ta den chansen. Jag har någon till. Jag skulle vilja ha en limpa med sådant där. Usch vad gott det. Vänta lite. Jo, här är hans kniv så han kan skära brödet. Och här är hans skyddsmask ifall han skulle råka skära sig i ansiktet. Vet du? Vi kanske har ett magiskt block. Jag menar, tänk på det. Allt som vi har ritat har kommit till liv i det här rummet. Det vi har i våra händer är kanske en av Guds många redskap. Vi har all kraft vi vill ha. Nej! Den här läskiga mannen ska vara med. Den här robotkatten ska vara med. Och det var med det som de ondskefulla pojkarnas herravälde startade. Och inte inom en snar framtid skulle världen räddas.